Tycker du pimpelfiske efter lake verkar spännande? Och vill du veta vilka prylar du behöver? Eller få lite tips och inspiration om du redan är en lakpimplare? Ja, då är det bara att hänga med här. Del 2. Pirk, tackel, krok och bete. Laken kan pimplas hela vintern. Men vanligast runt leken som sker i december till mars beroende på vatten och vart i landet du befinner dig. I många av våra större sjöar fiskas laken på djupt vatten medan man i andra sjöar och i skärgården kan hitta dem mycket grunt. Så valet av pirk styrs av djupet. Från en rejäl torskpilk för djupfisket till en lättare pirk eller skeddrag eller enbart en jigskalle om det är grunt. Jag har också hottat upp några av mina beten med lim som jag blandat fluorescerande pulver i. Lyser man på dem med ficklampa så lyser de av sig själva en bra stund. Kanske lockar det lite extra. En liten specialare som kanske kan ha effekt vid rätt tillfälle är en liten glidande plastrosett eller bläckfisk en bit ovanför pirken. Den görs av en liten bit plaströr och en rosett gjord från en bärkasse. Sätt en stopper en bit upp på linan så att rosetten inte glider ner till pirken. Jag brukar också ha en upphängare strax ovanför pirken. Det ger en extra variant att testa om det är trögt. Då kan man lägga pirken helt på botten och bara locka med den lösa upphängaren. Det kan vara kanon ibland. Alternativt kan man prova ett annat bete. Vad har man under pirken då? Jo, här finns det olika skolor. Och jag hör till skaran som gillar styva tafsar av metalltråd. Styv pianotråd eller lite mjukare koppartråd av tjockare dimension. Vitsen med en sån tafs är att undvika att du trasar sönder betet när du dunkar den tunga pirken mot en hård botten. I värsta fall kan du bli av med betet och fiska med tom krok. Det är ju lite väl optimistiskt. Alternativet är att köra med en grov flätlina som tål en hel del nötning. Nylon eller fluorokarbon vill jag varna lite för då allt bottendunkande riskerar att försvaga linan rejält. En annan skola inom lakpimplingen är skrammelskolan. Där man hänger spinnarskedar och annat skrammel på eller under pirken för att skapa så mycket ljud som möjligt. Jag är ingen anhängare av den varianten då jag brukar få minst lika bra med lake utan skrammel som mina skramlande polare. Krok måste man förstås ha. Typ och storlek och grovlek på gods spelar mindre roll då kroken mest ligger på botten och laken sällan är petig. Jag föredrar enkel krok då det minskar risken för felkrokning och underlättar avkrokningen. Jag har testat de flesta typer och storlekar mellan 2-0 och upp till 7-0 och det har funkat fint med alla varianter så länge de är kraftiga nog för ett rejält mothugg och en motsträvig storlake. Men se till att kolla skärpan regelbundet då krokspetsen riskerar att bli slö av alla bottenkontakter och slipa upp spetsen om du behöver det. Sist men inte minst behöver man förstås bete på kroken. Laken är ju inte speciellt kräsen, förutom när de är mitt uppe i leken, då de av förståeliga skäl har större fokus på annat än käk. Bitar av abborre, nors, strömming, det är klassiker. Men räka har segrat upp som favorit på senare år. Enkelt att ha hemma i frysen och sitter bra på kroken, speciellt om man kör oskalat. Viktigt är att se till att betet sitter bra utan att täcka krokspetsen. Mjukare beten sitter bättre på krok med haka på skaftet. Okej, en liten bonus också. Doftmedel, funkar det på lake? Ja, min erfarenhet den säger både ja och nej. Oftast gör det ingen eller minimal skillnad. Men vid vissa tillfällen och i vissa vatten så kan det fungera väldigt bra. Speciellt i skärgården har vi märkt. Jag och fiskepolare Stefan har bjudit våra kära kamrater på några riktiga utskåpningspass. Både i våra gamla hemmavatten i Gävleområdet och nere efter Upplandskusten. Det är ett speciellt doftmedel och löjligt effektivt. Men tyvärr, det var länge sedan det här försvann från marknaden. Synd. Mäskning då? Kan det vara något? Jo då, det kan vara ett bra knep för att förbättra sina chanser. Framförallt vid fiske på lake som inte har högsta fokus på leken. Både förmäskning några dagar innan, men också under själva fiskepasset kan funka.
Fisk eller räkor som man klipper sönder i små bitar eller mosar. På grundare fiskeplatser går det sen bra att bara släppa ner mäsket i hålet som det är. Men på djupare vatten kan det vara värt att frysa in fisk och lite vatten i gamla mjölkförpackningar, blandat med tillräckligt många stenar för att den frysta klumpen sen ska sjunka till botten. Ja, då har du full koll på pirkar, krokar och beten. Men du behöver ju lite mer grejer om du ska ge dig ut på lagfiske, eller hur? Då ska du kolla på del 3, övrig utrustning. Tack för att du tittat!